Ja, vi kanske varit lite tidsoptimistiska med allting. Nej! Åh nej, jag har glömt min låt. Då är vi anmälda. Tjena, mitt namn är Ben Mitkus och varje dag i 180 dagar ser ni mig här på YouTube 18.00. Idag är faktiskt CJ uppmyggad som ni kan höra. Ja. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. We have missed you. Back again. We have missed you. Jag behövde en liten paus. Det är kul att vara tillbaka. Vi är på väg nu i alla fall och ska lämna av Nio hos Carolins föräldrar. För att vi ska göra ett samarbete idag. Mm. Jag och CJ har lyckats... Det är det första gången vi får ett samarbete ihop? Alltså ett riktigt gemensamt. Ja. Vi brukar ju ställa upp och hjälpa... Samarbete liksom. Ja, vi brukar ju hjälpas åt i varandras samarbete. Ja. Men det ska bli svinkul att göra ett ihop. Jag är jättetaggad på det här. Och det här samarbetet är tillsammans med Vinted. Ja. Så vi lämnar av Nio nu så att vi kan få kanske en timme, en och en halv timme bara straight up fokus. Ja. Och göra det här så bra som möjligt, effektivt. För annars blir det lite halvdant. Alltså det blir lite halvdant. Ja, och vi ska ju liksom rensa. Vi ska ju sälja våra kläder. Så är ni intresserade så får ni hålla lite utkik där sen. Men vi ska ju rensa alla våra kläder och grejer. Och det funkar inte riktigt att ha Nio springandes och krypandes runt samtidigt som man ska fokusera. Så att jag tror det här blir bäst i alla fall. Och farmor är på besök och blir svinglad att Nio skulle komma. Så. Solen skiner ut idag. Ja. That's it. Ja, tryckstvätt sen. Men jag... Stod det mammalarm? Mammalarm. Mammalarm. Ja. Det är mina armhävningslarm då. Mamma. Fan, vi är ju någon jävla trafikhus. Ska jag gå ut och göra det här? Nej, men vi tar det när vi kommer fram. Du kan få hoppa ut och börja göra armhävningar när vi direkt. Är framme. Ja. Okej. Okay. Medan jag parkerar. Så kan du... Jag är liksom... Jag är liksom grönt, jag hade fått åka. Lämna mig. Sätter på varningsblinkar så bara, nej, och nej. Viktigare saker för oss. Hörre, 55 armhävningar idag. Jag gjorde 53 igår, så jag gjorde en för lite. Får du ut han? Eller ska du ha hjälp? Gör din armhävning, gör du. Va? Gör din armhävning, gör du. Ska jag göra min armhävning? Ja, gör det. Okay. Det går bra. Det blir så tung bara. Snyggt. Good job. Hell yeah. Hallå? Jamen. Hej. Vad brun du är alltså. Vad brun du är. Jag är brun? Oh. Nej. Jag bara blir lite blek. Jasså. Det ser jag inte. Va? Det ser jag inte. Ska ni... Vem är det här? Fy fan vad lyxigt. Är du morfar? Är du morfar? Ja, det är mycket grejer här. Vad säger du? Ska vi göra Vinted-samarbetet då? Ja. Ska vi börja med din garderob då? För jag har ju faktiskt gett dig en julklapp där vi ska städa din garderob. Ja. Och då kan vi lika gärna passa på att rensa nu, rennar och sånt. Ja, men det var det jag tänkte. Ja? För jag behöver hjälp. Alltså jag har ju... Dels har vi min garderob. Ska vi ta ett kik? Ja. Vi måste göra det. Men sen har ju jag typ 3 säckar med kläder också, vet du. Så vi får väl se hur mycket vi orkar rensa. Men det hade faktiskt varit bra. Show me. Det här ser ju okej ut. Ja. Men här under har jag gömt en stor hög med kläder. Ja, men det är kanske den vi kan gå utifrån. Och sen har vi också... Alltså här, det är jättemycket på varje hylla. Och sen har vi... Ja, du har en hel del här. Ja. Och det här är inte ens... Som sagt, jag har ju typ 3 säckar med kläder också. Men det är, så här, det är gamla kläder som jag inte... Som jag verkligen behöver sälja. Men det är kläder... Fast jag vet inte riktigt vad jag vill sälja. Grejen är alltså, du vet ju inte ens vad du har om du har sådär. Nej. Nej. Jag tar det. Det är därför jag alltid har samma kläder i bloggarna. För att jag vet att min den här skjortan ligger här. Ja. Då kan jag ta den. Och sen ser jag här. Ja, en klänning kan jag ta. Ja. Så jag tar ju det som jag liksom Men då ser. Läser vi det här ju. Ja, det gör vi. Nu ska vi spela in till samarbetet då. Nej, det är redan börjat ju.
Eller tänkte du på Instagram? Måste väl, nej. Måste du inte, för det här ska ju inte vara med i den här vloggen som är nu. När ska det här samarbetet släppas? 16. 16 maj. Dagen innan jag släpper min låt. Det här samarbetet ska i alla fall släppas 16, så att vi kommer spela in nu. Ni kommer inte få se det så mycket nu, men håll utkik. Och sen så, ja, håll utkik på Instagram också, för vi kommer ju gå ut med länk och allt sånt där när vi väl släpper våra kläder. Men ja, då ska vi väl, vi kan väl köra en snabbspolning här, Sebastian. Vad tycker du om den här? Gillar du den? Eller ska jag sälja den? Den är fin. Jag hade ju den på baby showern. Mm, den är fin. Men sen använde inte jag den mer på hela sommaren. Kanske du kan ha den på baby showern igen då? Jag kommer inte ha någon baby shower. Kanske inte, kanske. Vi får se. Okej. Vart du fel? Förra baby showern vi hade planerat den. Det var jättebra. Men sen råkade min syrra spoila för Caroline. Typ en timme innan vi åkte dit. Nej, det var ju en dag. En två dag innan. Dagar innan. Två dagar innan, typ. Ja. Så det var precis innan. Och då var det lite så här. Ja, det var tråkigt att det hände. Ja, för jag misstänkte faktiskt ingenting. Nej. Och det var, men jag säger inget mot henne heller. För att hon pratade ju i telefon med dig och du hade på högtalare. Och sen så säger hon bara, men du, vilka tider gäller på onsdag? Eller något sånt där. Och du bara, vad menar du? Och jag såg hela ditt ansikte så skiftade i så här uttryck. Hon bara, ja, men Sigrid's baby shower. Och jag satt där och bara, alltså först blev jag glad och sen började jag störtböla för att jag ville ju få det som en överraskning. Men med facit i hand så var det ganska skönt att jag visste. För att jag kanske inte hade känt för att göra någonting. Nej, annars. Men det var en liten besvikelse för oss som har arrangerat det. Ja, för det precis. Man vill ju överraska. Ja, såklart. Också. Så det är inte bara du som åkte på den. Nej. Men. Ja, jag har ju kollat på YouTube. Jag gjorde det för typ någon månad sedan tror jag. Eller ett halvår sedan kollade hur man viker kläder så att det blir nice i garderoben. Och jag tänkte att jag ska göra det med din garderob här. Jasså. Mm. När det kommer till t-shirts. Då lägger jag upp det så. Sen tar man ena armen så. Andra sidan så. Viker in de här små. Och sen. Antingen två. Eller så kan man göra. En tre. Så. Wow. Och då blir det fint. Och då ser man vad det är för t-shirt också. Gud vad fint vikt. Jag tycker det är väldigt nice. Jaha. Sen har vi ju. Jag ska visa också. Samma princip fast på ett par byxor. Då är det lite samma sak. Fast inte riktigt. Så. Då har du byxor här. Då gör man en klassisk vikning här. Och du har ju en sån jävla fet röv här. Så den viker man in också. Sen gör man så här. Så. Så kör man så. Så och en till. Och det man gör då med de här. Det är att jag i min garderob i alla fall har jag stashat upp allting. Så de ligger så. För då kan man lägga den på varandra. Och då ser man exakt vad det är för byxor. Det har varit så bra med den metoden när man använder lådor. Ja. Klockrent ju. För då ser man superbra vad det är för något. Men det funkar också när man har så här. För att annars så blir det ju att man lägger in och så ligger det där bakom och man kanske inte riktigt ser vad man har till slut. Nej, precis. Så att det har funkat jättebra för mig i alla fall att hitta grejer. Ja, vi kanske kan vika om i en garderob också sen då. Min? Din? Ja. Ja. Ska jag fortsätta här då? Ska du tömma andra här? Ja, den sista. Ja, då har vi kommit till my place. Mm. Och jag har som sagt inte fixat min garderob på typ över ett halvår. Så det är väldigt stökigt och kaos nu. Du ser, det ligger liksom kläder här. Jag har inte lagt in grejer än. Det är bara du som har vikt och lagt och bara så här, vem du får lägga in det. Men det är kanske någonting man kan sälja här. Ja. Men som det ser ut just nu. Det är dock väldigt ordning hjärtat. Alltså grejen är. Om man jämför med mitt. Så här, jag har jeans och byxor här har jag tänkt. Här är träningskläderna. Här är mjukis här nere. Här har det varit t-shirts. Och det blir lite random grejer. Men jag har ändå sorterat i polosakerna. Sen brukar jag hänga grejer här. Och här är liksom mer mjukis. Så jag gillar bara den här strukturen tycker jag är nice. T-shirt, jeans och träningskläder. För alltid när jag ska träna eller någonting. Då vet jag, okej, men de ligger här. Allt. Ja, jättebra struktur. Så, men jag tänker att jag börjar utifrån det som finns här.
Men jag tror det är typ det här jag säljer nu bara som jag tänker så här, det här gör jag mig av med. Jättemycket. För jag rensade min garderob väldigt mycket för inte så länge sedan. Ja. När jag hade samarbete med Vinted. Ja. Så nej, men det här är jättemånga bra grejer ju. Ja. Fantastiska saker. Nu ska vi göra det här som och ta bild på allting. Ja. Och vart vill du ta bild på de grejerna? Jag vet ju liksom inte. Ska man ta bild på mattan eller på golvet? Eller? Jag tyckte ju att det var jättebra så som du gjorde. För du hade ju samarbete med Vinted först. Hängde på dörren. Du hängde på dörren. Och då gjorde ju jag också så. För jag tyckte det var klockrent. Mm. När du, för jag började ju fota på golvet. Så kom jag på jag bara, men just det. Och det var bra. Så att det kan jag ju rekommendera. Du har ju bra ljus där också. Ja. Faktiskt. Så att det som går att hänga. Vill du börja? Samarbetet? Ja. Ja, jag kan börja. Men jag ladies kan, first. Ja, jag tror jag kommer köra här. På den dörren. Ja. Ja, för lite bättre ljus här. Ja. Nu ska vi i alla fall göra klart resterande grejer här och fokusera på det. Så jag tänker det kanske blir för mycket här för er att bara se när vi gör ett samarbete. Ja, men det är kul att göra det, det är tillsammans. Kul. Ja. Jag tycker det har varit roligt, men nu är det lite så här. Man vill bli klar. Vet du, vi sätter på lite musik, vibar och så blir det roligare. Okej. Okay. Jag tycker fortfarande det är roligt. Men... ja, vi kanske var lite tidsoptimistiska med allting. Ja. Vi hann ju faktiskt typ bara plocka ut kläder. Du hann spela in till Instagram. Ja. Jag hann inte köra till Instagram. Nej, vi får ta det när vi kommer hem. Ja. Jag känner mig extremt trött idag också. Ja. Så jag känner liksom inte att jag har lust till att göra det idag. Får göra det imorgon kanske. Det... väldigt varmt vår lägenhet. Ja. Och jag tror, alltså jag hade verkligen, du gör ju såklart det imorgon om du vill. Men jag skulle verkligen, jag tror du kommer tycka det är skönt att ha det gjort. Nej, men jag tycker det. Ah, fan, jag har ju 32 kilometer imorgon också. Ja. Jag glömde bort att jag har 32 kilometer imorgon. Ja. Oh god damn, jag måste äta mycket idag. Ja. Folk har sagt att man ska ladda upp med carbs dagen innan ganska mycket. Ja. Oj. Du har inte käkat så mycket idag heller. Nej, men jag tror ändå du kommer tycka dig, du kommer tacka dig själv imorgon om du gör det idag. Jo, men det vet jag nu när jag vet att jag har 32 imorgon. Ja. Ja, får göra när jag kommer hem sen. Jag tänkte inte ens på det. Jag tänkte bara att det är skönt att vara ute i god tid. Ska vi hämta lilla Nio nu i alla fall? Mm. Han har han blivit grinig nu eller vad sa de? Ja, men han tyckte inte de var så roliga längre. Men jag tror han är trött. Okay. Han brukar ju sova den här tiden sin andra napp. Så han... var tydligen inte jättepigg på att göra någonting längre. Ja. Tror han är redo för att åka hem och sova. Ja, helt rätt. Ja. Då ska jag göra min Vinted-samarbete då. Ja. Ska bara tugga lite chips först. Ja. Alltså det är så varmt idag. Och de där. Om ni inte har testat de här, då sover ni på chips. Alltså. Ja, det gör man faktiskt, om man inte har testat det här någonsin. Ja, för de är så otroligt goda. De är så krispiga och de är så smakrika. Men... i samarbete med... ja. Nej, men faktiskt, stor shoutout till Estrella. Bulgur är i alla fall full rulle här nu, så det känns skönt. Bulgur? Ja, just han heter det. Bulgur. Ja. Vår AC. Just det. Ja, nej, det är varmt för oss alla. Jag sitter liksom i tjocktröja och långbyxor. Men det är sån jag är. Vet du hur jag funkar? Nej. Jag fungerar så här. Ja. Jag älskar värme. Ja. Det är det bästa jag vet. Ja. Och vinter också. Ja. Men jag behöver lite tid. Jag behöver lite tid att komma in i det. Ja, jag med. Skulle det vara så här varmt i typ 3 dagar, då sen bara, okej, nu börjar jag komma in i det. Ja. Men det blir inte det i Sverige. Nej. Imorgon kommer det säkert regna, eller övermorgon. Och så blir det att man börjar om. Så nu är jag så här helt solsänkt och värmesänkt och allting. Ja, men jag också faktiskt. Så jag beundrar folk som bara så här, nej. Och så bara, okej, let's go. Ja. Jag behöver lite warm-up. Jag är lite extra känslig nu med sol. Det var samma förra graviditeten ju. Det blir så jäkla oskönt i kroppen. Och det är inte nice. Jag är ju en kanna soldyrkare och älskar att sola. Men förra året jag var så här, jag höll mig bara i skuggan och ville typ inte vara i solen. Alltså jag hoppas att det blir bättre i år. När man faktiskt kan vara ute på baksidan och fixa i trädgården och sådär. Ja, får se om du hinner göra så mycket av det. Jo, men det vill jag göra. Någonting kan jag ju få plantera. Någonting som måste planteras tills nästa år typ. Men jag ska göra Vinted nu. Tänka ut det till Instagram. Och sen så kan man slappna av. Ja. Ja. Låter bra. Då är man klar. Da-da-da-da-da-da!
Nej! Åh nej, jag har glömt min låt. Oj, shit, jag fick brain freeze där. En rolig grej för övrigt, jag ska visa er här nu, as we speak. Ni såg ju hur jag var igår inne på löplabbet och ville köpa ett par nya skor. Och jag ska visa. Det här är mina gamla skor som jag använder nu. Jag kommer använda dem här imorgon också. Så här ser de ut. Det här är skor ifrån ett företag som heter Skechers. Jag klickade hem de här för att jag läste i beskrivningen. Det står så att du ska bli snabbare av det här. Och det är kolfiberplatta och det här. Alltså det är så här, man blev jättehypad när man läste. Det jag inte visste, det är att såna här skor är tävlingsskor. Det vill säga du har endast dem på en tävling. De slutar vara effektiva och bra efter ett visst antal kilometer. Så typ med den här skon är det 150 kilometer, vilket jag har passerat. Så jag har tänkt väldigt mycket så här. Jag bara så här, vad fan? Jag var ju så snabb förut och det gick så bra. Så bara nu har jag typ tappat mitt tempo och allting. Men det är för att jag hade de här i början. Och det gick ju jättefort. Och jag vart ju så här, jag bara fan, det kändes ju bra. Men det är lite, fan det här är, det är inte nice sko igen, alltså. Det är nice sko, men det är inte nice sko. För då måste jag köpa en ny varje 150 km för att jag ska typ springa lika fort och sånt. Så jag har faktiskt klickat hem ett par nya skor igår som håller längre. Som jag kan springa 1000 km med, eller 1500, jag vet inte hur länge de håller. Men det är, jag ska kolla vad de heter, jag har ju fått mail här. Här. De heter Fuel Cell Super Comp Trainer V2. Från New Balance. Så man är jättetaggad just nu. Jag bara längtar tills de kommer. Och det stod 3-5 arbetsdagar. Och det är lördag idag. Och jag blir så, fan det är nästa vecka. Det hade varit nice om man kunde liksom springa med dem redan imorgon. Men det är omöjligt. Det kommer inte hända. Jag visste inte att New Balance, att det var så här springningis... att det var springmärke. Tydligen är det det. Jag har ju haft så här, CJ har 2 New Balance skor. Jag har ett par New Balance skor. Som man har bara så här för fashion. För att det är snyggt. Men de är jättestora inom springningen. Ja, det kommer. Och jag väntar väldigt mycket på det. Jag ville bara dela med mig av den lilla glädjen. Så den här kommer jag inte använda så mycket längre. Den har tappat sin effekt. Och det är nästan så här, när den inte har någon effekt alls. Då kan jag lika gärna springa i vilken annan sko som helst. För att den här fyller inte längre en bra funktion. Inte den här modellen i alla fall. Sen vet jag att det finns typ så här Vaporflies och såna här grejer som fortfarande kan vara bra efteråt. Men den här har jag faktiskt märkt att det inte är så. Aj, aj. Så gullig när han dricker. Glad i sen. Håller på att käka lite gröt här. Ja, kvällsgröt. Kvällsgröt. KG. Innan det är dags att sova. Hur mår du då? Är du pigg? Jag är helt slut idag. Jag hörde att du är jättepigg. Jag önskar att jag var det. Men Neo ville ju gå upp tidigare än vad mamma ville gå upp idag. Ja. Och det är bara att gå upp. Ja, och sen ja. Har det varit väldigt varmt i lägenheten. Och jag är lite som du pratade om, att det tar lite tid att ställa om. Det är det? Ja, det tar tid alltså. Ja. Och sen tycker jag det är jobbigt att ha det varmt hemma. Ja. När man typ är utomlands och sånt där, det är chill. Nej, men då har man ju AC på rummet. Ja, man har ju ingen... det är ju värre i Sverige. Ja, det är det faktiskt. Till... Eller det är härligt om man är ute, men nu har ju varit inne hela dagen. Så ja. Älskling, typ. Så att jag är faktiskt väldigt trött jag också, ja. Känner jag. Men annars är det bra. Ja, det är bra. Jag är också helt sänkt. Jag tänkte så fan idag kommer jag vara jävligt pigg igår när jag la mig och sånt. Men... Ja. Men det har faktiskt inte varit så. Det är nog en eftersläng efter att jag sov lite igår. Att man fortfarande är typ så här bakis fast i sömnen. Ja, precis. Ja. Det tror jag säkert. Men vi ska ladda upp alldeles strax med lite Eurovision-mys. Kolla på Eurovision-final. Mm. Det är typ det enda som... Nej, Melodifestivalen och Eurovision. Det är typ det enda som jag typ kan tänka mig att kolla på tv. Ja, sen och Förrädarna. Och Förrädarna. Det var bra. Men det är också Förrädarna kollar man online. Jaha, ja, du menar så? Ja. Okay. Så att det där är det enda som jag kollar fortfarande på så här linjär tv. Allt annat har jag verkligen så här... Att man vill se det när det väl sker. Typ. Exakt. Ja, jag förstår. Så spännande. Får vi se. Jag rotar för Frankrike. Men jag vet att de kommer inte vinna. Nej. Men jag tycker bara att hela performanceen, han gick iväg från micken och bara... Och jag bara, wow! Det är
gåshuden man fick. Det är mega imponerande. Ja. Det är mega imponerande verkligen. Och du tyckte om Nederländernas lite. Ja, han, Europapa. Han är ju inte med nu. Han blev diskvalificerad. Ja, jag har inte riktigt fattat vad som hände. Jag har lite olika dubbla bud överallt ifrån, tycker jag. Så jag vet inte riktigt vad som är sant och inte. Men jag har typ aldrig sett ett land bli så diskvalificerat på Eurovision. Typ. Nej, jag tror inte heller jag har sett det faktiskt. Det är första gången. Så att någonting måste han ju ha gjort som, alltså, något allvarligt menar jag. Och vi får väl se, det kommer väl komma fram vad som har skett, antar jag. Det kan bara vara konstigt att de inte sagt någonting än. Det är så nice för att jag har mina såna ADHD-ryck så här. Ja. Eller det, vet du fan om det är ADHD-ryck? Ben-ryck. Ja. Och han tycker det är jätteroligt. Jag blir så här. Och du vet, han brukar tycka det är jätteroligt när jag gör så. Ja. Och jag tycker det är jätteskönt att göra så också. Ja, jag vet. Så då blir det så här win-win. Det är en perfect match på er två. Perfektissimo. Mm, det är det. Jag älskar er så mycket. Jag älskar dig. Mer än vad du älskar mig. Nej. Let the battle begin. Ja, precis. Han gillar grönt. Ja, det är bra grabb. Ja. 420. Nej. Nej, jag tänkte mer att grön är min favoritfärg också. Så jag tyckte. Jag har sett att det finns att köpa så här en hjälm som många föräldrar köper till sina barn. Typ en liten så här kuddhjälm. Mm. Och jag har kollat lite på olika forum och vad folk säger om det. Det den hjälper för, såklart, barnet skadar ju sig inte på samma sätt. Nej. Det är främst oroliga föräldrar som köper det. Jag vill ha en hjälm. Däremot, det gör att barnet inte lär sig att det här kan skada mig. Just det. Förstår du? Ja. Så när barnet faller så gör det inte ont. Och den fattar inte att det här, det här är någonting som gör ont. Nej, precis. Jag vet ju det. Men jag är så rädd för att han ska slå sig. Vi ska ju inte ha hjälm på honom. Nej, jag funderade på att köpa en hjälm förut. Men sen, det var därför jag började läsa på. Ja. Och insåg, fan, det kanske inte är värt. Det är bra att ha lite koll på honom. Han kommer slå sig. Det kommer vara så. Ja. Men det är ju en del av livet. Alltså, man lär sig. Ja. Jag har ju själv, du vet, alltså, allt ifrån att man har stukat foten till att man har slagit sig, ramlat. Alltså det är ju, man skadar sig. Men det jag tycker är jobbigt att se så här, att han gör ju dock samma grej om och om igen. Ja. När han skadar sig. Men jag tror han kanske är lite för liten än så länge för att förstå att oj, okej, det här gör faktiskt ont. Ja. Om man inte slår sig tillräckligt hårt, och jag vet inte. Men det ska nog gå bra. Ja. Oj. Hej! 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 Nej! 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 Åh nej, vad kan vi göra istället? Alltså hans blick när han gör den. Jag vet, han vet att han inte får, men han tycker det är så roligt. Ja hörni, det är dags för en väldigt rolig grej nu. Vi ska anmäla oss till Marathon Stockholm. Nu sa jag det fel. Stockholms maraton. Och jag är inne här nu. Ja, ska vi se vad Maxim ska vi boka. Låt oss. Vi har bestämt att vi ska boka samtidigt. Anmälningsavgift. Bästa pris mellan 2 juni och 11 juni. Vad kostar det nu då? Vad är det nu? 11/5. 1345 kostar det nu. Aha. Så det kostar olika beroende på när man bokar. Det är som flygbiljetter det här för fan. Okej. Så om jag hade bokat precis dagen efter jag hade gjort maraton förra året. Då hade jag fått jättebilligt. Eller billigare. Okej. Och sen kan man köpa till en träningströja för 245 kronor. Ja men det är nice. Det är en sån här som Dennis hade. Hur han nu fick den är ju en bra fråga. Som det verkar, alltså nu vet jag inte. Jag har inte fått svar ifrån Flavve. Och Dennis, jag ska ringa Dennis här nu. Tjena, Bruce. Hej. Tja. Tja. Vad gör du? Tja. Nej, jag är hemma hos Jennifer här. Hennes mamma och kompis sitter och köker middag. Ah, nice.
Nej, vad synd. Fick du inte äta med dem? Jag gör han käkat. Ja, jag tänkte att om du... Nej, jag är med nu för min kompis. Jag ska bara hembyta om. Jaha, jag tänkte om du var den där kompisen du vet som inte får käka. Jag tänkte, jag sitter här nu med... Ja. Och jag tänkte boka in. Ja. Är du med? Ja, men jag tar mitt själv i så fall. Det är lugnt. Jag läser mig. Du tar ditt själv? Ja, jag läser mig i så fall. Det låter som att du inte kommer göra det. Jo, jag kommer göra det. Du har skakat hand på det. Jag vet. Kommer du göra det? Jag kommer göra det. Du är inte orolig. Okej. Okay. Varför ler du så där? För konstigt för dig. Jag kommer göra det. Men jag vet, jag får se hur det går. Men jag kommer göra det. Sen får vi se hur det går. Okej. Okay. Ja. En mil kan jag springa. Det kan jag göra. Ja. Men sen får vi bli promenad. Sen springa, promenad, springa. Ja, men exakt. Vi ska ju bara ta oss in i mål. Vi ska exakt. Ha kul. Det är det som är målet. Exakt, ja. Ja, men dunder. Men då, jag bokar till mig och Maxim här. Men gör det. Slav dig då. Jag ska ringa han här då. Jag ska ringa han och fråga. Okej. Okay. All right. Jag kommer lägga på. Tack för igår, det är trevligt. Nej, detsamma. Okej, okay, kör. Tja. Okej, han svarar inte. Men då blir det att jag bokar till mig och Maxim i så fall. Ska vi se. Ska jag ringa honom här? Hallå? Nu, vänta. Hör du mig nu? Ja, jag hör dig. Vad bra. Jag är från luren så du vet. Okej. Okej, jag tänkte boka nu. Ja. Är du taggad? Ja, som fan. Shit alltså. Men då ska det blir jättekul i dag. Ja. Man kan välja ifall vi, om vi vill qualify för majors. Ska vi göra det? Qualify för majors? Fan. Drömtid. Ja, fan. I don't think that. Det finns att man kan lägga till langningsservice. Men jag vet inte om det känns så värt. Langningsservice? Ja, de har typ så här att när man har kommit in till... Det finns olika stationer och där finns det gels i så fall. Och har man typ en sån så får man gels istället för att bära med sig. Men det är kanske mer värt att köpa och ha själv. Ja, så kan man ta när man vill. Så, då är vi anmälda. Shit. Det kommer vara tufft alltså. Det kommer vara riktigt tufft. Ja, jag kan tänka mig alltså. Vad roligt. Ja, okej. Okay. Ja, men fan. Jag är redo. Ja. Åh, det blir galet alltså. Fan. Men är du redo för imorgon eller? Ska du komma imorgon? Ja, vänner, jag måste som sagt, jag måste ner till bilen och testa om jag får in min cykel. Om jag får in cykeln så borde jag hänga på och cykla. Okej, ja men säg till sen i så fall. Ja, jag kommer skriva till dig och säga, för att jag tror inte att jag är kapabel av att springa 32 just nu. Nej. Med mitt knä och så. Jag tänkte börja igen. Jag tänkte köra på tisdag, tänkte jag köra 5 kilometer, du vet, och komma lite tillbaks och sen öka som fan. Men grejen är, alltså jag behöver inte ens köra 37 och så där, du vet, för att alltså klarar jag av 21 halva maraton, då vet jag liksom om det är bara fortsätta i samma tempo. Exakt. Typ. Så ja, jag är redan klarat 20, så det är bara att köra på. Ja, men exakt egentligen. Okej då. Yes. Ja, men då får vi höras lite senare ikväll, så skriver jag till dig hur det går med cykeln och så. Det gör vi. Okej. Okay. Yes. Ja, hej då. Tack för att du anmälde. Tack själv. Ja. Ja. Då är vi anmälda. Vad roligt. Det känns som en riktigt sjuk grej vi ska göra här nu. Okej, Eurovision har precis börjat och vi fick precis vår voltbeställning. Uh-huh. Så jag har beställt djungelvrål till dig. Var det där för att du frågade om jag tyckte om det? Ja. Vattenmeloner. Och en fruxo. Sen du har ju en Ben & Jerry's. Jag tog en Ben & Jerry's till mig. Så himla roligt att vi har letat efter en peanut butter cup. Glassbåtar tog jag. Gulligt du. Och sen en stor Cola Zero. Okej. Okay. Mm. Jag tänkte att det kanske blir gott. Det blir jättebra. Så idag har vi snacks. Att man kan vara taggad liksom för att sitta och ligga på soffan. Mm. Och sitta och kolla på Eurovision. Visst är det gosigt ändå? Ja, faktiskt. Ibland. Jättetaggad på det här. Det är väldigt intressant att se hur allting blir också. Nu med diskvalificeringen. Ja, man kommer märka av så här kaoset som har varit idag med folk som inte vill uppträda och sådär.
Du vet ju vad jag sett. Och Frankrike. Det är typ 200 000 pers som har skrivit på någonting med han nederländska killen. Ja. Om att han ska komma tillbaka. Ja, men det kommer inte hjälpa. Nej. Ja, då ska vi kolla på Eurovision och ha det lite gussigt här. Vad roligt. Jättekul. Då var Eurovision över och Schweiz tog hem hela vinsten. Och ja, jag tycker ändå Schweiz, alltså det var ett väldigt unikt uppträdande. Han ser ut att vara, nu ska man inte döma på det, men han ser ut att vara snäll. Han ser ut att vara, man kan se på en person så här, ifall en person ser snäll ut och han ser ut att vara en sån typ av person. Frankrike kom typ ändå bra placering. Litauen gick ändå bra för, om man jämför med Lettland och Estland, dessa grannländerna. Så här, vem hade bäst bidrag? Då var ju Litauen vinnaren i år. Och ja, det var en intressant Eurovision-final. Däremot tycker jag mellanakterna på semifinalerna var betydligt mycket bättre än i år med Loreen. Och då, det gjorde mig lite besviken, för man har ju så här värsta förväntningarna på Loreen. Och jag blir typ lite smått besviken typ att hon inte uppträdde med Euphoria. Vad i helvete? Varför uppträdde man inte med den låten? Hon kunde läckt in den. Alltså en till låt bara. Euphoria. Jag visste däremot inte att, så att tydligen Tattoo har 5 gånger så mycket streams på Spotify än Euphoria. Och jag tänkte alltid så att Euphoria är liksom number one. Men den har tydligen passerat väl direkt. Det största bangen hon gjort liksom. Hade ingen aning. Men overall, det var väldigt nice. Jag tycker däremot, jag blev mer underhållen av semifinalerna helt ärligt. Jag tycker mellanakterna, manuset, allt så här liksom hur det såg ut. Allt var on point. Och jag förväntade mig väl att det skulle vara typ liknande på finalen om inte mer maxat. Men jag tycker inte att det varit lika så. Men jag tycker Sverige gjorde bra jobb i alla fall på att hosta. Jag tycker inget annat land är ens i närheten av vad Sverige kan producera. Så att vi har gjort det bra. Jag tar på mig äran. Nej, men vi i Sverige. Jag ska nu fixa lite hudvårdsrutin här. Sen blir det läggdags. Imorgon är det som sagt 32 kilometer jag ska springa. Jag la faktiskt ut på min Instagram och frågade, är det någon som vill haka på 32 kilometer? Och alla meddelanden jag fått har varit, hell no. I ain't doing that shit. Det är ingen som vill haka på. Innan, du vet, när man har skrivit så, vill någon springa 10 kilometer, 5 kilometer? Då det är liksom hundratals människor. Men den här gången, inte en enda kotte. Jag fattar, 32 kilometer är väldigt overkill. Men, en rolig grej. Maxim, min producent, han kommer. Men han ska inte springa, han ska cykla bredvid som stöd. Bara så här, ja, man hänger lite och stöd, support. Ja. Och han skulle kolla om cykeln fick plats i bilen. Och den fick den inte. Och vet ni, sen skickade han en bild. Han bara, jag kommer ändå. Så kolla på den här bilden. Vad ser ni? Jag märkte en grej i alla fall. Jag märkte att han har för fan skruvat av typ bakdäcket eller någonting. Det är jätteroligt. Han ville verkligen komma. Så han har skruvat av däcket på bilen, på cykeln. Så han kommer imorgon och cyklar bredvid i alla fall. Hur fan vad nice. Jag kände verkligen så här 32 kilometer. Och göra det helt ensam. Speciellt när man aldrig har gjort det förut. Det känns väldigt så här hardcore. Och jag hade gjort det oavsett om det inte han hade kommit. Men det känns väldigt skönt att han kom. Men hörni, jag ska inte babbla för mycket här nu. Tack för... Tack så jättemycket för att du kollade på den här vloggen. Vi ses igen imorgon i vanlig ordning 18.00. Så tycker du får ha det så jävla bra så länge då.